När jag skulle byta bil för några år sedan så tyckte jag att valet att välja en biogasbil var väldigt enkelt. Det har låga koldioxidutsläpp och det har låga utsläpp av farliga partiklar, vilket jag tycker är bra. Och dessutom så görs ju biogasen av matrester från våra hushåll. Så det blir en bra för miljön och även bra för oss människor. Och dessutom så är ju biogasen faktiskt billigare än både bensin och diesel.